Halloj på er kompisar! Det verkar vara livat och härligt i chatten idag. Riktigt, riktigt roligt att se. Hej på dig Olvi, hej på dig Solen, hej Anjogos och ni alla andra som är här idag. Ja, idag tänkte jag att varför inte klä upp sig en dag som denna? Jag brukar ju stå i t-shirt och annat, men varför inte testa på något lite extra en dag som denna? Alltid roligt. Jag läste att det varit lite regn och översvämningar. Ja, det har regnat på ganska kraftigt här med. Är det någon som har kunnat vara ute och njuta av natur och annat idag? Eller har alla fått sitta inne i ösregnet? Skriv jättegärna det i chatten. Det är ju som det är med väder. Man får ju hellre att det regnar hela maj kan jag säga än att juni och juli ska drunkna. Mulet står det där på solen. Ja. Och varit inne största delen. Ja. Så är det ju. Ibland måste man hålla sig inomhus. Det är inget konstigt med det. Det finns många mysiga saker att göra inomhus. Som att spela Bingolotto Express exempelvis. Har ni inte köpt lotter än, då tycker jag absolut att det är hög tid att göra det. Köp lottknappen hittar ni här nere. Och det är 25 kronor stycket en lott kostar. Är det första gången ni är med och köper lotter och undrar, vad är mina lotter då? Ja, det behöver ni inte oroa er för. För att lotterna kommer komma upp per automatik när bingospelen drar igång. Vi vill ha vinst, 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 mera vinst och vinst kommer vi att få, skriver Goal Goal. Den där tror jag att jag kände igen. Det var en liten Markoolio-hyllning där, ja. Ja, det är en fantastisk låt. Jag har faktiskt inte hört det. Visst var det här nu i veckan som årets EM-låt presenterades, va? Jag tror det. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vem det var heller som hade skrivit den. Men om ni kommer ihåg det så skriv jättegärna det i chatten. Jag är lite osäker nämligen. Just det, där säger Aniston Demina var det, ja. Just det. Har ni hört den? Jag har inte hört den än. Och om den är bra, skriv jättegärna i chatten. Flaggan i topp är ju ett passande namn i alla fall. Det är ju det vi hoppas på när fotbolls-EM väl är avslutat. Att det är en blågul flagga som vajar där uppe. Hej på dig Sara A. Och nej, vi har inte hört den än. Nej, men den... Gå in och lyssna på den så får ni återkomma sen vad ni tycker om årets svenska VM-låt. Rave har vi där som säger hej Fredrik också. Ja, ni verkar vara ett gött gäng. Vi är redan över 100 personer här inne i chatten. Taggade till husen verkar ni vara. Mera mål är min favoritlåt. Ja, den är också väldigt bra. Det är Markoolio det också. Jag tyckte faktiskt om Explodera med Staffan Hellstrand om ni kommer ihåg den. Ja, ni tycker jag är stilig. Vad roligt att höra. Det var någon som skrev att kavajen är lite liten också. Men det kanske är jag som är lite stor. Jag vet inte helt enkelt. Vi får se. Det kan mycket väl vara så. Vi gör så här nu att jag går och pudrar näsan här nu på slutet. Och sen så är vi tillbaka om några minuter med Show de la Show i Bingolotto Express. Ha det gött!